Hej, välkomna tillbaka till en video. I dagens video så ska bli någon slags vlogg av något slag, kanske. Jag ska ha distansundervisning. Och det är långt tråkigt. Ser ni hur det ser ut i mitt rum? Det ser ut som ett bombnedslag. Min säng har inte varit bäddad på 2 veckor, känns det som. Och mitt skrivbord börjar lukta dammbrott. Så jag börjar om 20 minuter och då så ska jag ha typ... SO. Nu har vi haft SO. Tjena. Och vi tar en bubbelvattenshot snabbt bara. Kan det vara världsrekord i bubbelvattensdrickning 2021? Vi sätter på lite musik här. Vad ska vi lyssna på? Jag vet, en riktig banger vi kan lyssna på. Här har vi banger alltså. 63 miljoner streams. Babblarnas vaggvisa. Kom lilla du. Dags att lägga sig, vila en stund, ta en liten blund. Ja, så nu ska vi ha matte helt enkelt. Sista lektionen. Svenska. Och vi slutar om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Det här var den karantänvloggen, vill jag säga. Vi kan kalla det för distans. Karantändistansvlogg nummer 1. Så kör vi så hela veckan. Är det ett bra koncept? Jag tycker det är ett bra koncept. Så ses imorgon. Make 'em spicy, papa.